Jag orkar inte. Måste jag vara fjantig i varje video? Ja, det kanske jag måste. Jag kanske måste tänka efter lite. Vad jag gör med mitt liv? Vad gör jag med mitt liv? Sitter här vid datorn och spelar Minecraft. Och så bubble överallt. Och så bara, nej okej. Nu lugnar vi ner mig. Nu lugnar vi ner mig. Som att jag hade flera personligheter. Skitsamma. Det här är UFOcraft 4. Det är lite baserat på fordon av olika slag. Jag har lagt in en tågmod. Mr. Crayfish Vehicle Mod. That's it egentligen. Jag har också en vädermod som ni ser. De här tjocka, fluffiga molnen tillhör shadern. Och det är BSL shader som ni ser här. BSL 7.1. Finns säkert nyare versioner, nu kör jag den. Tabbar ur spelet, så det är ingen fara. Men de här spretiga molnen här ser ni. De här spretmolnen som håller på att röra sig. Det är Weathers and Tornadoes and Weather 2 heter den kanske. Och jag ställt in den på att det ska komma typ var tredje dag tror jag. Men det har inte kommit några stormar och tornados och skiten. Vi får se vad som händer. Jag vill gå in och göra en spade. Det är min högsta dröm i livet just nu. För att jag vill kunna ha en spade. Jag håller på att göra concrete. För att jag håller på och försöker klura ut hur jag ska få ihop det här med vehicle modden egentligen. Jag har skrivit det här, Mr. Crayfish's vehicle mod. Och det man ska göra, förutom fordonen, det är ju ett bränsle som kallas fuelium. Och det gör man genom att man blandar ihop ender och blaze. Då får man fuelium. Så kort och gott, det vi måste göra är att blanda ihop det med hjälp av lite maskiner som vi har här. Vi har en fluid mixer och jag har inga ender pearls. Jag har samlat ihop några blaze rods. Men ender pearls blir nog mitt stora bekymmer. Jag får vara ute på natten och titta runt här bland bergen på det kala landskapet kanske. Och titta runt lite här ifall det finns något coolt. Blir det natt snart förresten? Nej, det har precis blivit morgon. Inte coolt, inte coolt alls. Vi kan börja med att göra till exempel då den här workstation som är till för där man gör själva bilarna och fordonen. Nu behöver jag röd färg. Och det har jag haft problem med att hitta tidigare. Vi har gul där, vi kan ta några gula också ifall det behövs senare. Jag skulle kunna bone meala hela skiten här också, se ifall det ploppar upp något rött. För jag sprang ganska långt sist här för mig för att kunna hitta rött. Då finns det säkert bara bakom här, bakom hörnet här. Där nere! Haha, eller är det en svamp? Det var svump! Jag vill inte ha svump, jag vill ha rött. Hej grisen! Är du här i skogen och håller på att tönta dig? Enough! Här borta har vi rött. Okej, så vi ska ha röd concrete. Jag har gjort... Vad håller jag på med? Så, jag har gjort den här light gray concrete. Så det är bara rött som fattas nu. Jag tror jag får dra ner lite render distance här va? Nej, jag har 9. Fan, det... Jag tänkte hacka så mycket. Jag får göra det. Jag vet inte vad det är som rycker sture just nu, men... Så får det vara. Vart bor jag? Bor jag? Vart bor jag då? Har jag inga waypoints? Jo, där. Varför är den kryssad för? Off, on, så. Där. Den var off. Varför var den off? Konstig. Alltså jag borde egentligen antingen ta hem mer eller... Nej, jag har ingen morot. Undrar om jag har lagt in den här... Lead, vad heter det? Golden Lasso heter det. Jag är trött. Jag var ute och gick på världens längsta promenad. 7000 steg gick jag i morse. Så det var långt. Men nu skiter vi det här. Nu ska vi inte prata om det här. Nu ska vi koncentrera oss på att göra concrete här. Då ska vi lägga det i vatten och så blir det bra. Och så lever vi lyckliga i alla våra dagar. Det blir sketa bra. Så, men nu blir det väl natt va? Ja, titta! Sunset. Ja, det var på kvällen! Den kan ju inte visa 10:50 på kvällen. Ah, ja, då får vi gå ut och leta efter enderpearl snart då. Men vi ska göra red concrete. Och då tar man rött här. Jag ska lägga rött där uppe. Sen kör vi så här 4 stycken sådana och 4 sådana. Det går att lägga vilken position som helst. Vi behöver bara typ så. Det blir bra. Här blir bra. Nu vill jag gå och lägga de här i vatten. Och samtidigt kan vi leta efter endermän. Vi borde kunna se dem ganska så mycket nu när det är mörkt. Så vi bara tittar liksom runt så här. Borde ploppa fram. Men jag måste stå på ett ställe först så att de hinner spåna. Vi fixar concrete först. Så rött och grått. Vi lägger bara i här då. Så
ska det bli fint. Det här hade jag ju i UFOcraft 2 med dinosaurierna. Var det UFOcraft 2? Ja, det var det. Här var det ingen vatten alls. Då hade jag också Mr. Crayfish-modden, men det var för typ stolar och bord och sån där skit. Nu är det här vehicles, det här är coolt. Det här är fräna grejer. Om ni inte har sett det så kan ni gå in och kika på Kims kanal. Då lekte vi med den här modden. Jätterolig, jättefina bilar. Ascoola grejer kan man göra. Så då sticker vi och bygger ihop vår första workstation och börjar titta på vad vi behöver för att börja bygga en bil. Troligtvis massa järn och redstone och pistons och skit. Jag för mig att det är pistons till det här, till att göra motorerna. Så, vad är det första här då? Vi ska göra en workstation. Då behöver vi crafting table och chest. Så jag behöver trä. Tar vi spruce. Eller kan jag ta den där som redan är färdig. Så gör vi en till sån för att jag vill behålla en i inventoryt. Och så gör vi en sån. Och pow! Pow! Workstation! Vi borde ju ha typ ett garage. Det vore så jäkla coolt att ha ett garage här ute. Ställ den där så länge i alla fall. Då ska vi se det. Då kan man göra en båt. Aluminiumbåt. Vi kan göra en ATV. Stör du mig? I mitt jobb. ATV är en sån här fyrhjuling. Det vore rätt coolt också. Legendary! Nej! Wow! Wow! Nu kan jag gå ner och, gräva så här. Kräva kan jag göra. Kräma. Lite kräm. Nej, jag tog inte alltid den här. Nej, då slänger vi bort den här. Slänger bort den. Jag ska se vidare vad det finns för fordon här, jävlar! ATV, vi har en bumper car. En sån där, ni vet, på nöjesfält man åker runt och puttar varandra med. Vi kan göra en dune buggy. Vilket, den borde gå väldigt fort. Det är bara concrete. I och för sig, det är electric engine. Electric engine. Ah, där har vi det, okej. Det var inte så dyrt. Wood tier. Det var nog den billigaste, för den här går åt massa järn till. Av järnblock och skit, ja. Så electric kanske vi borde ha. Men vi måste fortfarande ha bensin. Även fast det går på el så måste vi ha bensin. Om de inte har gjort om nu. Han kanske har, jag hoppas verkligen han har gjort det. Att han har lagt ihop det med andra båda. Så man kan lägga, koppla in den i någon sorts elektriskt system. Jag tror inte det. Det som vi körde, vilket är samma mod som det här, samma version, så måste man ha en antingen gaspump då, eller en sån här jerry can som man fyller med bensin. Vi har även go-kart och golfkart och jetski och lawnmower och minibike och moped och offroader shopping cart vill vi göra. Det är ingen motor till den. Det är bara hjul och lite järn. Den gör vi. Okej. Okay. Två rose red. Det har jag ju där. Och jag har trä där så jag kan göra ingenting. Vi ska göra däck. Då behöver vi black wool leather. Det här har jag lagt in en mod för. Så jag kan smälta det till. Titta, jag kan smälta det till läder. Gud vad bra. Jag är så före hela tiden. Före mina tankar. Jag kommer behöva göra läder, tänkte jag. Och så lägger jag in en mod för det. Men jag behöver ju också en mod som gör att det spånar mer endermen. Jag behöver verkligen enderpearls för att kunna göra det här bränslet. Men jag tror vi kommer ha problem att hitta endermen. Så brukar jag säga. Det var därför jag sa det nu, för att då kommer man kunna se den någonstans här. Nej, okej. Okay. Ingen enderman. De finns ju i nether också. Fast de kanske ploppar in i nether i typ 1.13 och inte i den här. Ätens bananers! Okej, vi fortsätter. Vi ska göra en shopping cart. Det är det bästa jag kan göra just nu i alla fall. Det är typ det enda jag kan göra just nu. Så vi behöver wheel. Vi behöver svart ull. Jag hade 4 stycken redo. Och sen tar vi då lite läder. Och vad var det mer till hjulet? Det var en järn. Så vi kan göra ett hjul. Och det är allt vi behöver faktiskt. Vi ska göra. Vi behöver bara konkret. Jag ställer in den där grejen. Kom, ställer vi den här inne istället. Kom, säger jag, ställer upp den. Som att det vore en hund. Järn, iron bars. Och sen det där röda då. Så iron bars. Så. Och nu lägger jag in hjulet där. Och då kan jag crafta den. Är det? Craft.
Jag har ju allt på mig. Nej, jag ska ha det i inventoriet. Optional paint color. Show remaining. Funkar det inte med stock wheel eller? Man kanske inte kan göra den där. Fast den finns ju där. Varför gör du så här mot mig? Så jag håller på och gräver ut lite nu. Vi hoppar från det ena till det andra. Efter att jag har förstått att jag behöver lapis nu. Så jag var tvungen att gå ner här i grottorna för att leta efter det. Jag hittar diamant. Jag har 9 stycken än så länge. Och här hittar vi lite mer så vi tar dem. Och då har jag 14 diamanter. Jag hittar en blomma här dessutom. Ska vi ta den? Det blev... Nej! Det blev ingen blomma av den. Jo, där ligger blomman. Vänta, vi tar den. Vad är det för en red orchid? Plant on redstone ore. Okej. Och då blir det en blomma som man får redstone av, kanske? Men jag behöver då en silk touch för att få upp den här. Silk touch. Silk touch behöver jag. Nej, vi kutar in lite där. Jag har inte hittat någon lapis. Vart är all min lapis, tänker jag då? Jag vet inte. Borta. Men jag hittar massa andra godsaker. Skitmycket godsaker faktiskt. Vi ska slänga ut typ all kobber och diorites där som vi inte vill ha. Andesite. Diorite och andesite. Så. Titta vad mycket ores jag hittat. Och det här har jag inte kunnat dubblera än. Hej, creepern! Kolla vad roligt. Nej, jag skulle visa hur roligt de går. De gör så här med huvudet så här. Hela kroppen svajar. Här ska vi hälla ner vatten! Det här var en bra grotta. Det här var riktigt bra grotta. Kika vidare lite här. Det är ändå Minecraft. Jag sa det ju förra krav eller så här mining videon att det är ändå Minecraft. Vi får liksom ni får stå ut med att man minar ibland också. Det en del som tycker det är kul tror jag. Jag har min lilla ore finder här så att jag hittat lite emeralder också. Så. Här har vi guld till exempel om vi går in här. Typ här nere kanske. Där, titta. Titta, titta. Jättebra. Guld behöver vi alltid till allt. Men lapis är ju det som står högst på agendan. Jag vill inte att de här grejerna ska landa i lavan. Redstone, det är skitbra. Titta hur mycket redstone. Och såna här också, redstone crystal. Som vi kommer att använda kanske till om vi ska ge angel ring eller någonting så vi kan flyga sen. Återstår att se om jag vill gå så långt. Som att flyga. Men om jag bara springer här i gångerna tänkte jag att då borde jag kunna hitta lapis. Men jag har inte haft någon tur än så länge i alla fall. Kika vidare här uppe. Här är svårt att hitta tror jag. Sån här led och silver är det ja, precis. Vad var det där förresten? Nickel ore. Det vet jag inte riktigt vad jag ska använda till. Men just led ore kommer vi behöva när vi ska börja med thermal foundation grejer. Om vi ska göra det. Typ att göra leadstone elledningar och sånt där skit. Nu vill jag rikta in mig mer på immersive engineering som jag tycker är mycket roligare mod. Men den är också mycket mer tidskrävande. Det är den med vattenhjul och så här elledningar som man drar. Alltså el, verkligen fysiskt. Man sätter upp en elstolpe så sätter man elledningar som trådar. Och föröver, man får tänka strömförsörjning också. Det finns här low voltage, high voltage och så vidare. Så det, den är cool, den är rolig att hålla på med. Det ser jättefränt ut till slut när man fått upp sitt lilla system med vattenhjulen och allt sånt. Men hallå, lapisen. Nu tog jag upp allt det. Nu tittar inte jag hela tiden på den här findern. Nej, nu använde jag min pickaxe jättemycket där. Veinmina ut den där skiten. Det här vill jag ha med mig också. Lite halsten. Det finns en mod som har det är som en ryggsäck som den heter typ så här miner's backpack. Den samlar ihop alla stenar i själva ryggsäcken, vilket är jäkligt coolt. Och det gör ju då att man inte kloggar igen hela systemet utan man har det bara i mörkt va i ryggsäcken. Hopp. Men här finns det inte ett skit. Vad dåligt det går för mig att hitta lapis. Nu ska jag gå runt här, så ska vi titta. Tittar vi på den här, om vi ser något riktigt blått på radarn. Nu tog jag upp allt det där igen. Jag tagit upp det 2 gånger nu. Ah, jag måste titta vart jag går också. Så jag inte hoppar ner i lava eller någonting. Det var typ ledda. Det ska vara så här verkligen lapisblått ska det vara. Men jag hittar riktigt bra grejer annars.
Mycket redstone, och det kommer jag behöva också. Redstone behöver man alltid i Minecraft. Oavsett vilken mod det är så är det alltid redstone inblandat. För det är grunden till mekanik i alla moddar. Nej du, här var det guld va? Nej. Den pekar ner. Funkar det så här då, att jag går ner så? Ja, precis. Så den hittar liksom neråt, och då går jag runt så här och letar efter guldet. Då finns det troligtvis nära här, åt det här hållet. Det är så olika mycket ores. Kolla nu hur de går. Kolla. Det är så roligt. Den mod jag lagt in med nya animationer till de här. De ser så jäkla roliga ut när de går omkring det. Jag fortsätter leta efter guld. Ska vi bara se hur de... För jag tycker om när man hittar med hjälp av den här raden. Det är så coolt. Så det är någonstans här, där. Det är så enkelt! Det är så ändå så... Det är inte X-ray. Man liksom... Man sparar tid. För mig som gör videos så är det jätteviktigt. Jag vill ju inte fuska fram grejerna för att det ska bli videos, men jag vill inte heller sitta i 6 timmar och mina liksom. Så det här är asmidigt. Här har vi lapis! Yes! Äntligen. Det var inte igår. Nu är det så här då att det här är jag som bestämmer över den här serien. Jag får göra så här. Jag får teleportera upp till mitt hus. Nu har jag bestämt det. Nu har jag lapis. Vi ska göra... vad var det jag skulle göra för någonting? Det var ju till den här... jag bestämde mig för att göra en dune buggy. Så då behövde jag gul, det har jag gjort. Och röd har jag, så det är blå kvar bara. Så det vi ska göra är att vi ska ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Där behövde vi inte alls, vi behövde ha 4 av varje tror jag. Så, och så lägger vi den där. Så kan vi lägga. Och så. Så har vi blue concrete powder. Så går vi. Nu gör vi så här. Det ska inte vara någon mobs ute. Vi går ut och så lägger vi det i vattnet. Och så gör vi concrete. Det blir en väldigt lång video känner jag. Men det så här det är om man inte kör i creative i den här modden. Då tar det tid att göra de här grejerna. Jag behövde typ bara 4 va? Eller? Jag gör så här i alla fall. Jag orkar inte gå ner. Jag orkar inte göra en större pöl heller. Så den 8. Borde väl räcka där va? Så tar vi... vart la jag? Det var där ja. Så 16 sådana, 4 sådana. Behövde hjul också. Och... alltså Jesus vad grejer jag har. Ska jag bara lägga av lite skit här. Så jag kan börja med mitt liv igen. Så bara smälta lite. Där har vi lite sånt och där har vi lite sånt. Och silver och... nickel kan vi lägga där. Och tin blir jättebra. Och så, oj vad mycket grejer vi har här verkligen. Joho du. Kolla, kolla. Jag måste göra en drawer för redstone tror jag. Och kol borde vi göra. Vi har inte så mycket trä för det. Jag kan göra. Nej, vi går ut och hugger trä. Vi går ut och hugger ner den här så kan... Jo men vi gör drawers av den här, det blir bra. Bara för att sortera lite. Nu blir det mycket villovägar här känner jag. Men så kan det gå när man spelar Minecraft. Det blir alltid så här, man har en grej att göra. Och sen upptäcker man att, nej men jag behöver bara göra det här först. Jag behöver sortera av mig. Och så, ja, så kan det gå. Det här är en drawer som... nu har min overlay försvunnit. Där jag ser vilka grejer som är till vad. Vad är det för knapp? Är det ins? Nej. Ja, någon... Okej, jag får titta på den sen. Jag ska kunna se vilket block jag tittar på. Men det man kan se här, vad som ligger i kistan. Så då har jag lagt alla ores här. Då blir det tydligen en sån koppar grej. Jag vet inte hur den bestämmer vilken typ av ores som ligger här inne. Kanske det som är mest. För jag har mest koppar här inne, tydligen. Ah, ja. Vi ska göra drawers. Vi ska göra så. Och 2 kister. Och sen bara skepp. Och en. Sätter den, kan inte sätta den där, får sätta den typ där då. Så lägger vi kol i den. Skulle kunna sätta där i och för sig. Så. Och så behöver jag mer. Vi gör en mörk. Det blir bra. Här blir bra. Kista där och så får den här bli mörk och så får vi ha redstone i den tänkte jag. Så. Kom igen då.
Varför kan inte... Där. Så jävla konstigt. Nu borde jag kunna börja med den här lilla tonka-bilen med dune-buggen. Så jag behöver... Jag har wheels här, sports. Och jag har allt det andra. Så nu behöver jag bara en electric engine. Jag kan inte köra den här förrän jag har bränsle. Men jag skulle kunna börja med den här. Och det är järn och ek har jag ju. Hoppas det kan vara andra träsorter också. Men ek får det bli. Och sen redstone och järn var det va. Redstone block till och med. Titta där. Nu då. Pop! Då har vi en electric engine som går jättelångsamt. Jag vet inte hur jag ska mecka om den här. Om vi behöver plocka ut den. Man kanske får delarna att ta sönder den i och för sig. Men nu har vi den. Titta, den funkade i alla fall. Men shoppingkarten funkade inte. Så nu har jag fått en crate här. Till en dune buggy. Och den sätter jag bara ut här. Och då ska det... Ja just det, då måste jag använda en sån där. Är det wrench den heter? Den är det. Okej, okay. Grey concrete. Nej men grey concrete! Här har vi grey i alla fall. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Den här är lite småjobbig faktiskt. Med concreten. Men så länge man har alla färgerna hemma så är det lugnt. Nu ska vi göra en wrench. Vi behöver bara en sån där va. Så var det järn till resten. Hördu, sluta. Lägger vi concreten där. Så en grey concrete och sen järn har jag på mig. Så det var boop, boop, boop. Och en sån. Då fick man en wrench. Och då använder man wrenchen för att öppna lådan. Kapow! Så jäkla snyggt alltså. Och den här kan man inte köra. För att jag... liten den där. Så liten. Kolla vilken fjomp jag är. Nej, jag vill inte köra den här. Men den kommer känna mig så töntig. Oh ja, jag har ingen fuelium till den här, men den är jättefin. Det är lite sparkcykel. Det var så... Trehjuling. Jag är nöjd. Tack för att ni kollat. Ha det bra allihopa, hoppas ni gillar video. Vi ses imorgon i något annat. Hej då!